Nu ska du få höra berättelsen om trollkarlens hatt. Du kan själv följa med i din bok. När du hör det här ljudet, då vet du att det är dags att vända blad. Nu börjar berättelsen. Har du någonsin hört talas om Mumindalen? Alla som bor där går i ide i november när snön börjar att falla. Men först äter de massor av granbarr eftersom det är viktigt att fylla magen när man ska sova i 3 månader. På vintern liknar Muminhuset mest en mjuk, rund snödriva. Inne i huset sover Muminpappa, Muminmamma, Mumintrollet och Lilla My. För tillfället är hela Mumindalen täckt av snö, men man kan känna att våren är på väg. Äntligen kom våren till Mumindalen. Snön smälte och gräs och blommor började att växa. Inne i huset låg Mumintrollet på sin säng och höll just på att vakna. Han öppnade sina ögon, satte sig upp i sängen och sträckte på sig. Sedan sprang han till fönstret och tittade ut. Mi, är du också vaken? Nu vem kan sova när du skriker så där? Tycker du att det är roligt att väcka folk? Hur så? Jag drömde just att jag bodde i en vattenmelon. Vintern är slut och våren är här och livet är härligt. Det var härligt att drömma också. Nu fick de sällskap av Muminmamma. Mamma! Glad vår. Muminmamma gick ner till undervåningen för att laga frukost. Alla var förfärligt hungriga efter den långa vintersömnen. I samma ögonblick hörde Mumintrollet ljudet av ett munspel. Snusmumriken har kommit! Snusmumriken var Mumins bästa vän. Han lämnade alltid Mumindalen då vintern nalkades och återvände till våren. Mumintrollet skyndade sig uppför trapporna och klättrade med stor möda nedför en liten repstege som hängde ut genom ett fönster. Lilla My sprang ut genom huvudingången. Det går snabbare i trappan. Men det är inte lika roligt. Mumintrollet sprang fort ner till floden. Där satt snusmumriken på bron och spelade munspel. Mumrik! Hej, hej, Mumin! De båda vännerna var glada att se varandra och de bestämde sig för att gå och väcka Sniff. När de kom fram till Sniffs hus kunde de höra ett ljudligt snarkande. Han snarkar. Vilken tjursovare. Snusmumriken satte fingrarna i munnen och visslade högt. Och snarkningarna upphörde. En liten stund senare öppnades dörren och en sömnig Sniff tittade ut. Kom ut, Sniff! Snusmumriken har kommit! Gå er väg! Vi tänkte göra någonting ovanligt. Detta fick Sniff att vakna till eftersom han var mycket nyfiken. De 3 vännerna började att gå upp för en stig som ledde till toppen av ett berg. På vägen mötte de Hemulen som var i färd med att försöka ta sig över floden genom att hoppa från sten till sten. Hemulen lovade att han snart skulle komma och besöka dem. När de nådde toppen av berget stannade de till och beundrade utsikten. De kunde se ut över hela Mumindalen och Sniff fick syn på Muminhuset. Det kommer rök ur Muminhusets skorsten. Nu lagar nog Mumimamma säkert någonting gott. Sniff var hungrig och ville gärna gå till Muminhuset för att få sig något att äta. I samma ögonblick fick Mumintrollet syn på en hög svart hatt som låg på marken bredvid en sten. Sniff glömde helt bort sin hunger och sprang fram och tog upp hatten. Så den är stor. Jag undrar vem som har tappat den. Mumintrollet tog hatten och studerade den noggrant. Kanske pappa vill ha den. När de kom tillbaka till Muminhuset visade de hatten för Muminpappa.
Muminpappa älskade hattar och bar alltid en högsvart hatt. Han satte hatten på huvudet, men den var alldeles för stor och gled ned över hans ögon. Jag tror jag föredrar min gamla hatt. Muminpappa försökte ta av sig hatten, men den satt fast. Alla hjälptes åt att dra i hatten och till sist lyckades de få loss den. Muminmamma kom in i rummet för att se vad som stod på. Vad är det där för en hatt? Muminpappa förklarade var hatten kom ifrån och Muminmamma föreslog att de kunde använda den som papperskorg. Hon vände hatten upp och ned och ställde den på golvet. Sedan gick alla ut i köket för att äta frukost. En stund senare kom snorkfröken på besök och satte sig på verandan för att njuta av det fina vädret tillsammans med Mumintrollet, Snusmumriken och Lilla My. De pratade om sina drömmar och en stund senare kom Sniff också ut. Han såg mycket mätt och belåten ut. Slutar du aldrig äta, Sniff? Jag slår vad om att du aldrig drömmer. Visst, ibland drömmer jag att mitt skafferi är tomt. Inne i huset fick Muminpappa syn på några äggskal på golvet och slängde dem i hatten. Sedan gick han ut ur huset och därefter hände något mycket märkligt. Ur hatten kom ett ljussken och rosa moln började att stiga upp ur den. Molnen svävade ut på verandan där alla blev mycket förvånade. Vad i all världen är det där? Sniff, som var lite nervöst lagd, blev genast orolig. Vakta! Vi är säkert mycket giftiga. Men Mumintrollet var inte rädd och hoppade upp på ett av molnen. Det är som bomull! Hoppla! Oj då, jag flyger! Molnet började att sväva uppåt med Mumintrollet. Alla utom Sniff tyckte att det såg roligt ut och de hoppade också upp på varsitt moln. Månen förde dem högt upp mot himlen och Sniff tog sig för pannan. Hur vågar ni? Tänk om ni trillar av! Men när han såg sina vänner försvinna allt längre bort blev han trots allt nyfiken och hoppade också upp på ett moln. Inne i huset satt Muminpappa i sitt arbetsrum och skrev. I ögonvrån såg han plötsligt att något rörde sig utanför fönstret och så fick han syn på Mumintrollet som svävade runt på det rosa molnet. Muminpappa kunde knappt tro sina ögon och öppnade omedelbart fönstret. Hallå, Mumin! Hej, pappa! Vid min svans, vad gör du? Jag flyger! De här molnen kom ut ur huset. Försök komma närmare. Jag ska rädda dig. Muminpappa tog tag i molnets kant och försökte dra in det genom fönstret. Låt bli! Kom med på en flygtur istället. Molnet började nu att sväva åt motsatt håll och drog Muminpappa ut genom fönstret. Men det kunde inte bära dem båda två och sjönk därför långsamt mot marken. Muminpappa klamrade sig fast i kanten och landade mjukt. Därefter svävade molnet vidare med Mumintrollet. Muminpappa sprang till Muminmamma som satt på verandan och skalade potatis. Har du sett vad ungarna gör? Ja, visst har jag det. De flyger på moln. Titta, titta, där är de. Jag vet, jag vet. Jag sa åt dem att akta sig så att de inte trillar ner. Muminpappa visste inte riktigt vad han skulle säga. Sniff och Lilla My hade hittat på en ny lek som var väldigt rolig. De fick molnen att flyga jättesnabbt och stöta emot varandra. Och den som först föll av sitt moln förlorade. Nu gjorde de sig redo för en ny omgång. Sniff, är du beredd? De flög framåt i hög hastighet, stötte emot varandra och Sniff trillade av sitt moln. Molnet började att sväva därifrån. Nej, vänta! Kom tillbaka, lilla moln! Kom! Men Sniffs moln kom inte tillbaka. Det svävade upp i ett träd och Sniff klättrade efter det. Nu kommer du hit. Kom hit! Nu kom! Sniff drog i molnet,
Men plötsligt började det att försvinna mellan fingrarna på honom. Det löstes helt enkelt upp och var borta. När lilla My och snusmumriken flög ned mot marken försvann också deras moln. Uppifrån luften vinkade Mumintrollet och Snorkfröken åt dem. Deras moln räcker längre än mitt. Deras moln försvinner nog också. De borde komma ner. Ohoj! Lilla My gjorde tecken åt dem så att de förstod att de skulle komma ned. När de nådde marken försvann deras moln också. De retade dem att molnen var borta, men de bestämde sig för att leka kurragömma istället. Sniff fick leta först. Medan han stod utomhus och räknade sprang de andra in i huset för att gömma sig. Mumintrollet gömde sig först i spisen, men det var för sotigt för att han skulle stå ut med att vara där inne. Då fick han syn på hatten. Han drog den över huvudet och den var så stor att han faktiskt kunde stå i den utan att synas. Nu kom Sniff in i huset och började att leta. Han gick först upp till Muminpappas arbetsrum där han hittade snusmumriken bakom dörren. Sedan gick han in i ett annat rum där snorkfröken hade gömt sig under en säng. Tyvärr stack hennes svans ut och när snorkfröken försökte dra in den fick Sniff syn på henne. Jag hittar dig. Sedan gick Sniff ner till köket och letade i alla skåpen. Till sist hittade han lilla My som hade gömt sig i en gruta. Därefter hjälptes alla åt att leta efter Mumintrollet, men de kunde inte hitta honom någonstans. Mumin måste vara någonstans i huset. Jag såg honom när han försökte krypa in i spisen. Muminpappa kom in i huset. Ja, är någonting på tok här? Ja, vi kan inte hitta Mumin. Han är för tjock för att kunna gömma sig. Plötsligt hörde de ett skratt. Det verkade komma underifrån bänken som snusmumriken satt på. Under bänken kunde de se hatten som rörde på sig och skrattet kom inifrån den. Det är någonting inne i hatten! Här har ni mig! Hatten rörde på sig och en konstig varelse kom utkrypande. Den var täckt av päls, förutom på huvudet som var rosa och den hade stora öron. I själva verket var det Mumintrollet. Hatten hade förvandlat honom, men det visste ju inte de andra, så de kände inte igen honom. Sniff såg på varelsen med häpnad. Och vem är du? Jag har varit så länge borta att jag lyckats glömma mig. Varelsen upptäckte att alla stirrade på honom. Sluta fåna er nu. Aha, jag förstår. Ni har börjat med en ny lek. Snorkfröken närmade sig varelsen. Jag är snorkfröken. Trevligt att träffas. Jag är kungen av Mumindalen. Varelsen bugade djupt för snorkfröken och vände sig sedan mot Muminpappa. Inte råkar du veta var Mumintrollet håller hus. Här är han! Varelsen pekade på sig själv, men nu hade Muminpappa fått nog. Hör du, nu får du nog lov att säga vem du är. Varelsen såg förvirrat på Muminpappa. Pappa! Inte jag din pappa. Det är du visst, och jag är Mumin. Varelsen tittade ned på sig själv och blev förskräckt när han såg att hans vanliga grå Muminmage hade ersatts med päls. Han förstod inte vad som hade hänt och brast i gråt. I samma ögonblick kom Muminmamma in i huset. Vad är det här för oljud? Vad är det som har hänt? Varelsen kastade sig i armarna på Muminmamma. Hon kände inte heller igen honom och han försökte att övertyga henne om att han verkligen var Mumintrollet. Mamma! Oj, mamma, mamma! Jag är ditt Mumintroll, du måste tro på mig! Lugna dig, allt blir nog bra. Om du är Mumin har du ingenting att oroa dig för. Hur skulle jag inte känna igen mitt eget lilla Muminbarn? Muminmamman böjde sig fram och såg varelsen djupt i ögonen en stund.
Genom att se honom i ögonen kunde hon känna om han verkligen var hennes mumintroll. Efter en stund suckade hon djupt. Jo, du är mitt mumintroll. Varelsen kastade sig en gång i muminmammas armar och grät av glädje. Sedan skedde något märkligt. Medan varelsen kramade muminmamma förvandlades han långsamt tillbaka till mumintrollet. De andra var mållösa men lyckliga över att se mumintrollet igen. Mumintrollet gick fram till sin far. Pappa! Mumin, säg, var gömde du dig riktigt? I den där! Inne i hatten! Muminpappa och muminmamma beslutade att hatten måste ut ur huset igen. Den var alltför farlig. Mumintrollet och snusmumriken gick ned till floden och kastade hatten i vattnet. De stod på bron och tittade efter den när den seglade iväg. Mumintrollet vinkade glatt farväl till hatten för det hade varit en spännande upplevelse. Att flyga omkring på de rosa molnen med sina vänner var det roligaste han någonsin hade gjort. Vem svänger på svansen?